mot Entente Sanois Saint-Gratien. Läge för som besegrades med 2-1. Det blev 1-0 i semifinalen mot grekerna. Här ÖIS och den teckningen på Frölunda. Ben var inte stark. Och så en härlig aktion från Hugo Nilsson. Oj, vad händer här? Aj, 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 Västra Frölunda. Ett olyckligt självmål. Ja, det är ju från ingenstans som ÖIS tar ledningen i den här matchen i den 54:e matchminuten. Oj, vad händer här? Aj, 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 Västra Frölunda. Ett olyckligt självmål. Ja, det är ju från ingenstans som ÖIS tar ledningen i den här matchen i den 54:e matchminuten. Och planen stormas av euforiska. Hur känns det? Ja, det är obeskrivlig känsla. Vi var ju här förra året och då förlorade vi på efter straffläggning. Så vi har ju längtat efter här i ett år nu. Och idag tog vi revansch helt enkelt. Och varför gör ni det? Varför vinner ni matchen? För vi spelar vårt spel. Vi spelar så som vi vill och vi tror på det vi gör. Rullar boll, vi gör det snabbt och vi jobbar för varandra. Defensivt, väldigt kompakt. Och idag har vi turen på vår sida. Hur ska ni fira nu? Ja, jag har inget planerat, men det blir ju firande på ett eller annat sätt. Grattis. Tack så mycket. Förstås en oerhört nöjd Patrik Svensson som han nämnde där var med förra året när Örgryte förlorade den här P18-finalen. Nu alltså revansch och de här bilderna med den...